Vi sky. Emil ska lösa ett ekvationssystem grafiskt och skriver därför in funktionerna. Vi kan väl göra det. Kan skriva så är det parentes x addera med 2 och sen dividera i parentes igen och sen dividera med 5. Sen den andra är 0,2 x addera med 0,4. Om jag trycker x nu och sen draw, så ser ni att det bara är en så här. Ska kanske göra lite bättre. Så, ser det ut så. Ja, varför det? Det kan vi väl göra här. Kan vi väl se här varför den här första i1 har i1 är lika med x adderar med 2 dividerar med 5. Egentligen ser det ut så. Så jag kan egentligen separera den på det här sättet. Kan separera dem. Och den här, en femtedel är samma sak som 0,2x. Och två femtedelar är samma sak som 0,4. Så i1 är lika med i2 egentligen. De är lika, exakt lika. Så det är därför man ser bara en linje. Vilken lösning har ekvationssystemet? Ja, det är oändligt många. Det är jättemånga. Oändligt många är det.